Hej och välkommen till en videorecension som idag blir Realms of Chaos till PC. Det är ett plattformsspel som släpptes 1995, utvecklad och utgiven av Apogee Software, mer känt som 3D Realms. I spelet kan man välja två olika figurer. Endric, en manlig krigare beväpnad med ett svärd, och Elandra, en kvinnlig magiker som använder eldattacker som måste samla ädelstenar som fungerar som ammunition. Som i andra plattformsspel går man igenom olika nivåer som har både djur och monster som fiender, och i vissa nivåer möter man en boss. Man kan hitta olika föremål som bland annat drycker som ger hälsa och ett kraftfält. Jag minns att jag brukade spela detta spel tillsammans med andra PC-spel vid den tiden. Det är ett utmanande spel om man gillar denna genre. Den är dock frustrerande när man ska hoppa på olika ställen och man måste vara noggrann. Det är ändå ett intressant spel där man kan byta figur när man vill, som påminner om andra spel som bland annat Teenage Mutant Ninja Turtles till Nintendo Entertainment System, om man till exempel har låg hälsa eller behöver använda eldattacker mot fiender på långt avstånd. Det är inte mycket handling i spelet som kretsar kring Endric och Elandra, som enligt 3D Realms webbsida utspelas i en värld som kallas Mysteria, och de är syskon som är ute på äventyr för att stoppa ondska. Om man gillar gamla spel kan denna vara utmanande för spelare som gillar plattformsspel. Musiken är okej, som är inget man kommer ihåg, till skillnad från 3D Realms andra spel som till exempel Duke Nukem 3D. Jag ger Realms of Chaos betyget 3 av 5. Det var allt. För mer recensioner, besök min YouTube-kanal.